slog i kaffe. Då gick den ut i tusen bitar. Då ringde jag ner till Hakan. Så kallas han som har affären. Han har så himla stor haka. Och sa som så här: min termos är sönder. Finns det någon garanti på såna? Jag sa det Hakan, mycket grovt och mycket långsamt. Då sa det jag så här till Hakan: jag känner stor sorg så att säga. Termosen var grön som sommarens gräs. Det var så poetiskt så han började gråta. Med stockad röst sa han: du får två nya termosar. Liggande här på lagret som jag har fått ut försäkringspengar på. Om man handlar hos Hakan vill säga i Målilla.